Idag ska jag rätta en text som en av mina elever har skickat till mig. Det kommer att bli spännande. Ja, ni ser här att det står jag hoppas. Vi brukar faktiskt säga jag hoppas eller skriva jag hoppas att. Men jag måste säga en sak. De senaste åren som man brukar ta bort att, det är något nytt i det svenska språket att man tar bort att när man pratar och ibland när man skriver. Men att brukar vi skriva. Men ni ser här att står på fel plats. Så vi måste säga, jag hoppas att allt är bra med dig. Så vi måste använda bara ett att och vi ska skriva efter verbet hoppas. Här också ska vi skriva att, du vet att coronaviruset är så. Du vet att, så vi måste skriva ett att också här. Men som sagt, nu brukar många som pratar svenska ta bort att. Den här eleven har skrivit coronaviruset är smitta. Men det här är fel. Vi har ett verb som heter sprider sig. Coronaviruset sprider sig över hela världen. Så det är reflexivt pronomen sprider sig. Så sprider sig, sprider, spred, det är dåtid, och har spridit, det är perfekt form. Tidsperioden är inte slut. Så det började innan och det fortsätter nu också. Därför ser vi coronaviruset har spridit sig över hela världen. Så, tänk på verbet sprida sig. Då till blir det spred och spridit. Vi har andra verb också som har ett i som uttalas lång. Då blir dåtid e. I förvandlas till e. Då ser vi sprider, spred. Skriver, skrev, lider, led, vrider, vred. Här har vi ordet måste, så det är ett hjälpverb. Så efter måste, måste vi säga infinitiv, måste vi skriva infinitiv och det är rätt. Du måste sitta, så det är två t istället för ett t. Då måste vi skriva två t. Du måste sitta hemma. Ser du? Sitta hemma. Så vi betonar på bokstaven t. Då ska vi skriva två t. Sen skriver eleven, om du går till affär för handla, då kan vi skriva egentligen så här. Om du går in i en affär för att handla. Jag går i skolan för att lära mig svenska. Så ni ser, varför går du i skolan? För att lära dig svenska. Varför går du i en affär? För att handla mat. Då ska vi säga för att handla, för att studera. Här måste jag säga en sak. När vi använder verbet träffar behöver vi inte skriva med. Jag träffat med någon. Är det fel? Vi bara säger jag träffar någon. Som säger när du träffar dina kompisar. Istället för att dina kompisar. En kompis, din kompis, kompisar, dina kompisar.
när du träffar dina kompisar, röra inte varandra. Man kan till exempel säga, skaka inte hand med varandra. Skaka inte hand med varandra. Det är bättre att skriva på det sättet. Skaka hand, det är så. Och verbet skaka är imperativ nu. Du säger, han måste göra. Här kan vi säga, när du hälsar, håll en meters avstånd. Det här är avstånd. En meters avstånd till dem. Om ni inte undviker nära kontakt med varandra, då kan vi säga, om ni inte undviker nära kontakt med varandra. Så istället för att säga om du rör varandra, kan vi säga om ni inte undviker nära kontakt med varandra. Det är bättre att skriva eller säga på det sättet. Undviker betyder att försöka inte göra en sak. Undviker. Om ni inte undviker nära kontakt med varandra, inte de kommer, utan kommer de att smitta dig? Kommer de att smitta dig? Först har vi en bisats. Om ni inte undviker nära kontakt med varandra, sen kommer en huvudsats här, då måste vi byta subjekt och verb. Då säger vi, kommer de att smitta dig? Här ser vi, när du kom hem. Kom är dåtid, men vi pratar inte dåtid. Vi pratar någonting som vi menar alltid. Då ser vi, när du kommer hem. Betyder varje gång kommer du hem ska du göra här. Inte när du kom, dåtid blir det. När du kommer hem, rör inte vid ansiktet. Rör inte vid ansiktet. Så säger vi. Inte röra inte ansiktet, utan rör inte vid ansiktet. Och så här kan vi skriva, ta din jacka på balkongen. Och låt den, den är jackan, låt den vara där i 2 dagar. Låter, lät, låtit. Sen här kan vi säga, coronavirus ger symptom. Så kan vi skriva, ger. Coronavirus ger symptom. Till exempel kan vi säga som feber, inte feber, utan feber, som feber, hosta och luftvägssvårigheter. Det kan handla om att man inte kan andas eller har ont i de här luftvägarna, då alla de här problemen kan vi kalla för luftvägssvårigheter. Istället för att säga mitt råd, dricka, kan vi säga mitt råd till dig. Mitt råd till dig. Sen ska du säga drick mycket vatten. Du ska säga imperativ. Dricka är infinitiv. Så imperativet blir drick mycket vatten. På svenska kan vi använda ett uttryck som är så här. Var åttonde timme. Var åttonde timme. Det betyder 8 timmar. Efter 8 timmar du tar en Alvedon. Och sen vänta 8 timmar. Och sen du tar en Alvedon. Då blir det var åttonde timme. Ett annat exempel. Bussen kommer var 20:e minut. 20 minuter kommer en buss och sen efter 20 minuter kommer en buss igen. Så var 20:e minut kommer en buss. Var 8:e timme ska du ta
en Alvedon. Sen ser ni på slutet, skriver eleven, Gud välsigne världen. Ska jag prata om tre frusna personer? Ska skulle användas. Det är så fint.